när vi är 25-24. Det handlar om logaritmen fortfarande. Vi skulle lösa den. Ska vi titta på... Okej. Ja. Jag gör bara lite någonting där. Ska vi titta. När vi har log och vill vi befria x, så vi måste använda 10 upphöjd. Okej. Och nu då. Så jag gör så här. 10 upphöjd till lg x är lika med 10. Exakt samma som vi gör där. Upphöjd till 1,2. Den här gången behöver ni kanske miniräknare. Är lika med. Gör en miniräknare skulle ni se ut så här. Ja, det är exakt samma som ni har gjort förut. Det här ingen 10, ingen 15,85. Om det är 2 decimaler de ville ha. Ska vi titta på B. Så har vi 4 LG X är lika med 1. Jag skriver på det här sättet. Jag skrev av den därför att jag vill använda. Kommer ni ihåg den vi hade innan? Då har vi... vad hade vi innan? LG X upphöjt till P är samma sak som P multiplicerar med LG X. Det är den som vi ska använda. Just nu det ser ut så här. Vi ska omvandla till den. Så har vi LG X upphöjt till 4 är lika med 1. Sen tar vi upphöjt till. Så har vi 10 upphöjt till LG X upphöjt till 4 är lika med 10 upphöjt till 1. Så de tar varandra. Det är bara X upphöjt till 4 är lika med 10. Upphöjt till 1 är bara 10. Så tar vi fjärde ruten ur av den. Fjärde ruten ur. Fjärde ruten ur. I er miniräknare ni kan använda så här. 10 upphöjt till. 1 dividerat med 4. Det är fjärde ruten ur. Eller ni har den här. X där. Men ni måste skriva 4 först. Och sen 10 där. Oavsett så får ni exakt samma resultat. Ska vi titta. Så tar vi 4. Och sen shift. Så ser ni den där. X före ruten ur. Sen skriver vi 10. Så har vi 1,78. Fick jag 1,78. Ska vi fortsätta med C. C där. Så har vi 10. LG X är lika med 10 upphöjt till 15,5. De tar varandra så har vi bara X är lika med 10 upphöjt till 15,5 är lika med. Det står här 3,16 multiplicerat gånger 10 upphöjt till multiplicerat med 10 upphöjt till 15. I er miniräknare det finns som här. 3,16. Och sen jättemånga siffror. Och sen ser ni den här. E plus 15. Den där E betyder exponent 15. Men den betyder att ni måste sätta in 10 först. Därför vi har 10-talssystem här i Sverige. Det här vet ni redan kanske. Sen... D. Så har vi 10 LG X är lika med 10 upphöjt till negativ 7,2. Så de tar varandra så har vi bara X är lika med 10 upphöjt till negativ 7,2. Så får jag 6,31. 6,31 gånger 10 upphöjt till, jag måste räkna,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Minus 8 är det. Oj, där hände. Aj. 38. Nej, 31. Gånger 10 upp till minus 8, så jag tror jag. Det är den som är sant.